tvåmålsskytt, Klara Folkesson. Yes. Hur känns det? Nej, men fan vad skönt. Det här har varit en match som man har väntat på typ hela säsongen, och så går vi ut och gör en så pass bra match. Så att det är jätteskönt. Vad betyder det för dig att göra två mål? Nej, men man fick ju, det var ju frågan i den här soffan att vi inte har någon riktig målskytt, men jag ser väl det hellre som att det är väl bättre att man har flera olika målskyttar och att man har ett helt, ja! Man har ett helt lag som gör det tillsammans. Så att idag är det en lagprestation som är 100%. Vill du berätta lite grann för mig om dina känslor innan matchen, innan jag satt på kameran? Kan du berätta, vad kände du? Nej, men gud, jag har varit så himla nervös. Så att jag fick ju springa ur mig nervositeten i benen, men efter ett tag så släpper det ju och då flyter det bara på. Ja, det är ju liksom, det är tre poäng, men det betyder mer än så, antar jag, att vinna sån här match. Nej, men det är väl alltid kul, alltså derby är en helt annan grej än en vanlig match. Och med tanke på att vi ligger så tätt i tabellen så var den här både viktig att vinna och lite prestige också, så att superskönt. Ja, grymt. Bra jobbat idag. Tack så mycket. Tack.